allihopa, hoppas allt är super, duper bra med er, för det är det med mig i alla fall, just idag, eller grejen är så här, jag är jättenervös inför imorgon, men det kan vi tar det sen. Men i alla fall, om ni har missat det så är det helgserie på den här kanalen ytterligare en gång, och temat på helgserien är då skoltema. Så igår så gick vi igenom 10 lifehacks för att just klara igenom skolan, och idag tänkte jag berätta om min gymnasietid. Jag har fått så otroligt mycket frågor angående hur det var för mig, hur jag tänkte inför valet för gymnasiet och allmänt hur jag liksom kände över det och sen hur alla mina år var. Så jag tänkte att jag ska göra den här videon. För er som har följt mig vet ju att jag har varit mycket ups and downs och att min gymnasietid var väldigt turbulent kan man väl säga. Men jag tycker egentligen att vi ska köra igång med den här videon. Men är det så att ni är nya här på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni direkt med glädjespida familjen. Gud, jag kan inte prata idag. Och lägg även till mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför just YouTube-rutan. För det jag är nervös över, jag åker imorgon. Jag har bokat en biljett utomlands som jag inte vet riktigt när jag kommer hemifrån. Så lägg till mig där för att se liksom vad som händer egentligen utanför just YouTube-rutan. Så tycker jag att vi kör igång med dagens storytime, eller vad man nu ska säga. Woohoo! Okej, jag har min Pepsi. Jag undrar när jag ska bli sponsrad. Nej, jag skojar. Men jag har min Pepsi och jag är redo att börja, eller vad man nu ska säga. Och grejen är så här, vi kan ta allting från första början. Grejen är så här att inför gymnasievalet, det är ett ganska stort val. För att det är så här, jag tyckte det är så här, shit, nu ska jag välja vad jag vill göra i resten av mitt liv. Men egentligen så är det inte den stora grejen, om man ska säga så. Det är inte så pass stort så är det liksom, vad ska jag göra i resten av mitt liv? Utan grejen är att det är liksom olika. Du kan välja att ta en naturlinje för att liksom ha fortfarande alla grenar utåt så du kan ta vad som helst du vill plugga efter. Och även du kan ta samlinje, eller du kan ta liksom vad du tycker är mest intressant. Och om vi tar för min del, det var så att jag började sexan på en skola som var väldigt individuell. Så vi hade eget arbete och vi fick liksom planera våra egna dagar, göra våra egna scheman. Och sen hade vi liksom, den här terminen ska du hinna göra det här. Och då fick man planera in själv hur man ville göra. Så vi säger att första månaden säger vi att jag pluggar bara matte. Och det här gillade jag verkligen, jag tyckte om det här, för det var så här. Ja, men det var min stil. Det var liksom, jag kunde göra exakt vad jag ville, hur jag ville, när jag ville. Och det är liksom så jag gillar. Gillar jag att plugga på natten, då vill jag plugga på natten. Nej, ni förstår. Vi hade ju vissa ramar. Vi skulle vara i skolan från 8:30 till klockan, vad var det, 14:15. Och sen 15:15 en dag. Men, i alla fall, i den här skolan så började jag lära mig känna mig själv. Jag kom i åttan, var det, årskurs 8, då mådde jag jättedåligt. Jag minns att jag ringde till min mamma flera gånger och grät över att jag ville hoppa av skolan. Jag tyckte det var skitjobbigt och hon sa, men håll ut, det är bara 1,5 år kvar, du slutar gymnasiet, eller du slutar högstadiet och sen får du börja gymnasiet. Och jag bara, men jag vill inte börja gymnasiet, jag vägrar börja gymnasiet, det är aldrig i mitt liv, aldrig att jag vill göra det. Och hon bara, nej men fokusera nu. Och då kom jag till ett svenska, vad ska man säga, grej. Då var en uppgift att vi skulle skriva ett manus. Och då kände jag så här, jag bara, okej. Testa skriva det här manuset. Och sen bara, men om man vill så får man testa göra det också. Antingen skulle du hålla en PowerPoint-presentation eller så skulle du göra filmen. Och jag hatar att stå framför människor. Jag hatar att prata framför människor och bara stå där. Det var det värsta jag visste. Så det är klart jag valde att göra filmen. Så jag testade göra den här filmen och det var då jag tog min iPad och började redigera. Och när jag väl redigerade, det var då jag insåg, shit, det här är skitkul. Det här är verkligen någonting jag vill göra. Alltså att stå där, filma, fixa, ljudläggning. Jag bara, det här är, alltså, this thing. Jag bara, jag har hittat min grej typ. Så jag fortsätter med det här, jag börjar göra videos liksom typ hela tiden. Jag filmade när jag åkte skidor, jag köpte en sån här selfie stick för min mobil för jag skulle kunna filma olika vinklar och allt sånt här. Alltså det var verkligen så här, jag hittade min grej. Sen så kom jag ju för gymnasievalet. Och då var det så att, okej, jag tänkte först, okej, jag tar naturlinje. Jag har dyslexi. Jag hatar att plugga. Jag är sämst på att hålla tider. Jag gillar inte att sitta i klassrum. Alltså det var verkligen så här, jag bara, allt sa att jag inte skulle gå en naturlinje. Och allt sa att jag inte skulle gå en samlinje heller, för det är för mycket. Alltså det är så här, nej, det går inte. Men ändå så ville jag göra det. Och det fanns en skola i Uppsala här där jag bor, där det är liksom, alla skulle gå den här skolan. Och det var liksom min bästa tjejkompis som också hade dyslexi. Hon valde att ta en samnaturlinje. Och jag ville ju också göra det. Jag ville vara lika duktig som henne och liksom kunna passa in med alla. Och det var liksom, ja men lite merit att gå på just den här skolan. Och jag kände så här, ja men jag vill gå på den här skolan. Jag vill göra det. Men ändå så var det så här, jag gick dit och jag kände, du måste känna av liksom skolorna också. Så jag gick till den här skolan och kände bara, nej.
Det går inte. Alltså det var så här klassrummen, det kändes som att man var, det var liksom tegelväggar som, nej alltså det gick inte. Jag tyckte inte om det alls. Så du måste känna av skolan också. Sen så gick jag på ett annat öppet hus och då så tyckte jag skolan var liksom okej. Den var liksom, ja men nice, den funkar väl. Och det var en estetlinje. Och det är många så här för, alltså vad ska man säga? Vad heter det? Fördomar. Det finns otroligt mycket fördomar för just estetprogrammen. För det är liksom så här, ah, du sitter bara och målar eller du leker med lera eller vad som helst eller du kommer aldrig kunna bli någonting. Det fick man höra liksom varje gång när man berättade vad man hade sökt för gymnasiet. Men det är så här att du ska kolla upp din linje. Är det så att du vill bli eltekniker eller bilmekaniker eller du kanske vill bli fotograf? Kolla upp de linjerna på estet och sen så kolla ifall de är högskoleförberedande. Så att du pluggar fortfarande svenska, matte och alla de här för grunden att du ska kunna ta en kurs på folkhögskola, universitet, så allting är liksom högskoleförberedande. För det var det som var kravet för mig. Och då hittade jag en linje som var just inriktad på, ja men film och tv och liksom redigering och så. Så jag tänkte, bara men jag testar det här, jag kör på det här. Och då blev vi alla så här, men shit, ska du verkligen gå på det? Och då hade man ju tänkt från början att vara på den där meritskolan där alla skulle gå. Och det var verkligen, alltså stans elever som var liksom här uppe gick där. Och då kände jag redan där att jag bara, nej men jag passar inte in där. Jag är inte en som alla andra utan jag är unik. Och därför valde jag just estet, för jag tyckte att det är inte lika mycket plugg. Det är såhär, vi behöver inte ha moderna språk om det inte är så att vi vill det. Vi kan lägga till lite roliga kurser. Såhär, varje onsdag minns jag ettan, då hade vi bara foto. Alltså fotoredigering, så det var jättekul. Och man fick liksom göra saker som var kul i veckan och inte bara sitta på samhällskunskap, svenska, historia. Och sen var det mycket att historien till exempel riktade in sig på bild och liksom sånt där och inte bara så här, nu ska vi lära oss om världskrigen. Ni förstår vad jag menar, så det var väldigt kul. Men nu om vi själva, min gymnasietid kan vi ju... Ettan var liksom bra, för grejen var så här, jag hade min dåvarande kille, det var glada tider, jag visste inte att en gammal barndomskompis till mig, alltså det är lite skämt att säga, jag hade en barndomskompis som jag var jättetajt med. Sen började vi sexan och då så splittrades vi. Och sen pratade inte vi med varann och då sa vi liksom att vi hatar varann, fast det var liksom på skämt typ. Sen så pratade jag med han på sommarlovet mellan nian och första på gymnasiet. Och han bara, ah, vad ska du gå? Jag bara, ah, men jag ska gå estet. Han bara, jag med. Jag bara, var ska du gå någonstans? Han bara, men på den här skolan. Och jag bara, nej du skojar. Jag bara, vilken linje ska du gå? Han bara, men film. Jag bara, nej. Så det slutade ju med att han och jag, min barndomskompis som jag har känt sedan jag var 3 år, men även liksom våra föräldrar har känt varann sedan vi var... föddes liksom, för vi gick i samma liksom barngrupp eller någonting. Han och jag skulle ta examen tillsammans i gymnasiet, vilket var sjukt kul. Men grejen var så här att ettan blev liksom så här, en termin gick, jag trivdes med kursen, det var liksom helt okej. Jag önskade det var lite mera. Sen så började liksom folk grupperas, det blev liksom inte samma roliga stämning. Så det var liksom, jag ville sluta. Jag letade och då så kollade jag på en skola i Stockholm. Så jag hörde av mig till den här skolan och sa liksom, men jag vill byta. Men grejen var då att jag kunde inte göra det. Då skulle jag behöva gå om ett år på grund av att den här skolan låg före i utbildningen. Så den skolan jag gick i låg efter. Och det är det här att du måste kunna byta skola. Är det så att du inte trivs, byt på en gång. För det var det jag inte gjorde. Men så tänkte jag, okej, men jag gör det bästa av saken. Jag fortsätter. Så ettan gick och då var det så här, men ni kommer få göra mera saker i tvåan. Så då gällde det bara liksom att hoppas på att tvåan skulle bli bättre. Man hade liksom sitt lilla kompisgäng eller så. Tvåan kom. Och det var väl så här, nice. I ettan, andra terminen ettan, alltså våren, då åkte jag till Lettland med skolan. Så det var lite kul så här upplevelse så. Sen så i hösten ettan, eller tvåan, så kom det massa utbytesstudenter till oss i Sverige och de bodde några hos mig. Alltså det var liksom roliga saker som hela tiden hände. Vi åkte på film och fotoprojekt, vi fick åka till SVT och kolla. Alltså det var liksom mitt intresse som gjorde det så mycket lättare. Sen började allt kaos, kan man säga. Jag började må jättedåligt för att skolan förändrades. Det kom in väldigt många nya elever. För vi var 2 skolor som satt ihop och de här skolorna var helt olika. Så det gjorde att jag hade ju precis börjat min YouTube då. Och då blev det att det började gå ett rykte om att jag la upp videos på nätet. Och då tolkar folk det på fel sätt. Så jag började bli sexuellt trakasserad dagligen i
tvåan, det var liksom folk som tog en på rumpan, visslade efter mig i korridorerna. Så det blev att jag kunde inte vistas i skolan. Det gick inte, jag klarade inte av det. Och blev det så att jag behövde vistas i skolan, då satt jag liksom utanför min lektionssal, dörren, och väntade på att lektionen skulle börja. För det var det värsta jag varit med om. Jag har aldrig mått så dåligt i tvåan gymnasiet. Det var hemskt, alltså verkligen. Och det var då min period med träning kom in. Jag började träna otroligt mycket. Jag gick till skolan. Om vi säger så här, jag åkte hemifrån typ 5 på morgonen, gymmade, sen så gick jag till skolan och då kom jag liksom precis när jag började, om inte typ några minuter sent till och med, bara för att slippa vara ute i korridorerna. Gick in på lektionen, så fort lektionen var slut så gick jag utifrån skolan och så gick jag åt någonstans. Och även fast vi hade lunchmatsal så ville jag inte vara i skolan, för jag kunde inte vara i matsalen heller, för det var det här hela tiden. Samt att folk... Ja, men folk var otrevliga, det var liksom i klasserna emellan. Och det var så här, nej, alltså jag trivdes verkligen inte alls. Alltså så, jag hade några kompisar som jag var med en del. Men sen så, ja men de började man tappa kontakten också med. Så det var ett tag jag var helt själv. Sen så, jag började bli vän med mina lärare. Alltså jag älskade mina lärare, eller ja, några av dem. Men så, sen så efter sommaren med tvåan till trean så flyttade vi. Så min skola som var tillsammans under samma tak med en annan skola, vi flyttades ifrån varandra. Så vi fick flytta in på en annan skola och den skolan var så mycket trevligare, det var bättre liksom. Ja men den var mycket finare, det var mycket trevligare, det var luftigare. Och eleverna på den här skolan var lite mognare skulle jag vilja säga. Det var så att om man gick vilse i skolan, för det var en ny stor skola, de bara tja, är du vilse? Jag bara, ja det är jag, kan jag få hjälp? Alltså det var liksom, det blev mycket bättre, vi fick några nya lärare, vi fick nya lokaler. Allt blev så mycket trevligare. Och då började man liksom bygga nya grupper kan man säga. Det blev liksom, man fick lära känna nya människor. Jag började gå på lördagsskolan för att jag klarade inte min engelska i årskurs 2 var det. För att jag bråkade jättemycket. Alltså det var också så här, jag bråkade med mina lärare om saker. Alltså jag var hela tiden typ uppkäftig kände jag. Eller jag var inte uppkäftig, men ni förstår, alltså jag var inte nöjd. Och är man inte nöjd så gör man dåliga saker och gör dåliga val. Så det är liksom hela, jag vet inte vad jag ska säga. Men i alla fall, årskurs 3 räddade mig. Alltså verkligen. Det gjorde så här. Jag vet inte vad jag ska säga. I våra estetämnen så blev det så att vi i årskurs 3 i det programmet jag gick fick gå tillsammans med årskurs 2 i det programmet som de gick. Så det blev att man fick lära känna nya som var ett år yngre än oss. Och då fick man ju en helt ny vänskapskrets kan man säga. Och vi blev liksom ett helt gäng, det har ni sett på mina vloggar. Vi hade så kul, gick till matsalen och käkade och hade kul, skrattade. Vi gjorde videos, vi filmade massa olika YouTube-videos tillsammans. Vi gjorde podcast, allting. Och samtidigt så fick vi betyg för det här. Och sen sure, vi satt där på svensklektionen eller samhällskunskapen, alltså liksom, det var lite småtråkigt. Men det var just, vi fick ju göra de här roliga sakerna emellan, som gjorde gymnasietiden så mycket roligare. Så jag tycker verkligen, ett tips för er, är det så att ni har något speciellt intresse, till exempel handboll eller ridning eller fotboll, I don't know, eller gillar ni kanske att måla, filma, I don't know, ta en sån linje istället för att plåga er igenom 3 år i ditt liv. Det är 3 år. Alltså det är liksom, man kan ju, det är inte så lång tid. Men de här 3 åren kommer du aldrig få tillbaka. Så jag tycker att du ska vara nöjd med det du tar och liksom, det är värt det. Alltså ta någonting du tycker är kul istället. För att när jag väl stod där på min student så höll jag tal om allt det här och hur min gymnasietid har varit och hur hårt jag har haft det. Och i princip alla som var här på min student stod och grät. Alltså det var verkligen, alla stod och grät. För det var... ingen visste om liksom vad jag egentligen hade krigat för. Jag fick hjälp av mina föräldrar, min syster, min gudmor samt min lärare. Min lärare och min mentor var på min studentskiva när jag höll det här talet. Och efter det, då kramade han om mig. För jag sa även i mitt tal att det betyder otroligt mycket liksom, vad han har hjälpt mig med. Och då sa han liksom så här, han bara, du har en kämpaglöd verkligen. Och nu blir jag nästan så här tårögd, shit alltså. Nej men alltså det är liksom, du har det här målet med studenten och allting sånt där. Och jag liksom, jag säger så här, gör precis som du vill. Är det så att du inte vill gå som den, ta gymnasiet, nej men gör inte det. Vänta ett år istället och ta liksom ett sabbatsår och jobba, I don't know. Alltså verkligen känn av vad du vill göra. För att stressa inte, ha kul. Och det var det jag gjorde. Och är du inte nöjd, byt. Och det här sa jag i gårdagens videos när jag gav er lite tips på hur ni ska tänka inom hur ni ska klara skolan. För det var även riktat mycket till gymnasiet. Så det här kan man väl säga var min...
gymnasietid. Eller vad man nu, shit vad det blev. Så jag hoppas att ni tycker om den här videon. I så fall får ni jättegärna tumma upp den. Glöm inte att prenumerera på min kanal så är ni direkt med i Gladsbergfamiljen. Lägg även till mig på, på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför YouTube-rutan. Och är det så att ni har några videos ni vill se mig göra, till exempel challenges, eller är det någon trending-videos ni vill se mig göra, eller helgserie-teman, I don't know, kommentera det jättegärna nedanför. Och är det så att ni vill att jag ska vlogga imorgon när jag väl åker, kommentera det jättegärna också, så får ni en liten resvloggar också. Men helt enkelt, tills vi ses redan imorgon, så får ni inte glömma att vara er själva, älska er själva alltid. Puss, love you, bye!